heter Emma och är fiske- och flugbindningsfantast. Idag tänkte jag att jag skulle binda en MP dagslända. MP står för Mark Petition och han är en av dem som har jobbat mest och kommit på mest inom just CDC-flugbindning. Och det är det den här flugan, eller det är det som är flugans mesta material. Flugan är uppbyggd av CDC, så både kroppen och vingen är CDC. Sen är stjärten av Coctelion. Då kör vi. Kroken jag använder är en Daiichi 0603F. I det här fallet storlek 14, men går att binda på större och mindre storlekar beroende på vad man vill inventera. Det går även att använda en TMK 100 eller någon annan torrflugekrok. Tråden jag använder är en unicord och det är ganska viktigt att det är en unicord för man ska splitta tråden sen man gör vingen och det är mycket lättare än att göra en dubbingögla, så helst unicord. Jag börjar med att fästa in tråden cirka 3 mm från krokögat, för jag vill inte komma för nära sen, för då är det lätt att man får problem med whip finish. Klippa bliven tråd. Linda bak till krokböjen. Nu ska jag binda in stjärten och jag använder koktelionfiber. Så tar vi och klipper av en liten bunt fiber. Nyper fast. Så lägger man mot krokhäftet ungefär den längd man vill ha. Lägger först någon lös trådvarv och sen nyper åt. Och lindar tråden framåt. Så går vi tillbaka till krokböjen. Och så ska vi ta en CDC-fjäder som vi ska göra kroppen av. I det här fallet tar jag en gul CDC-fjäder, men det väljer man själv beroende på vad för dagslända man ska imitera. Så tar vi och drar fibrerna fram mot toppen och lägger fjädern mot krokskaftet. Sen lägger man två lite halvhårda varv så att man nyper fast fjädern. Så drar man i rotänden så att fibrerna fångas in under tråden. Och lindar sen fram tråden. Så tar vi en hackeltång som är gjord för att linda CDC-fjädrar helt enkelt. Och den är gjord av Mark Petition som även är upphovsmannen till den här flugan. Fäster den i rotänden. Så tvinnar vi något varv för att få en bra segmentering på kroppen. Så lindar man där så man bara lindar. Och efter varje varv så tvinnar man CDC-fjädern. Och lindar fram till 3/4 av krokskaftet. Och sen fäster vi in CDC-fjädern med 3 varv. Klipper av över dit. Sen brukar jag göra ett halvslag här så att det inte går upp. Sen brukar jag, det gör man som man vill, men man tar saxen och klipper och av alla fibrer som står ut så att man får en jämn kropp. Nu ska vi välja ut 2 CDC-fjädrar till vingen. Här är det lättare om man tar längre fjädrar för det är lättare att få ner dem i fiberklämman sen. Men det viktigaste är nog att man hittar 2 fjädrar som är rätt jämnlånga, både så och i. Så tar vi fjädrarna och lägger dem ovanpå varandra. Och lägger dem lite åt sidan. Så tar vi vår Magic Tool-klämma. Och ställer ner den. Så tar vi fjädrarna och nyper åt ner i rotändarna och i toppen. Så placerar man
eller stammen i Magic Toolen och trycker ner med lika kraft. Och här är det väldigt viktigt att man får en rak linje här, för att annars har fjädern böjt sig. Och då får man inte med lika mycket fjäderfiber. Så man har sax och klipper av på sidan. Här är väldigt viktigt att man har grepp, så för håller man med båda fingrarna så är det väldigt lätt att man trycker åt och då lossnar fjädern. Klipper vi av på sidorna. Ställer ner den. Så tar vi en materialklämma, öppnar den. För in över fibrerna, sätter åt. Nu trycker man så att man släpper loss. Samma här, försök att hålla på en sida så att man inte trycker upp av misstag. Så klipper vi så nära fjäderstammen som möjligt. Och ställer ner den, det är där vi ska ha vår vinge av. Nu kommer jag till varför jag vill ha en delbar tråd, en unicord. Då tar jag en sax eller en hackeltång eller vad som helst och lägger emot tråden så att den breder ut sig över saxen. Så en dubbelnål. Så kan man trycka in den i mitten av tråden. Så delar tråden på sig så att man får som en dubbelnögla. Så tar vi våran klämma här med CDC-fibrerna. För in den i dubbelnöglan och så fäster man fibrerna och släpper klämman. Sen så tar man och snurrar på trådrullhållaren och kan snurra lite mer. Tvinnar sig fibrerna. Så tar vi bara och lindar det här. Tills man har bara några eller lite kvar. Tar man alla fibrer och lyfter upp dem som en vinge. Lindar ett var framför. Ett var bakom. Och sen ett var framför igen. Så tar vi viker bakvingen. Lindar ett litet huvud och tar whip finisher. Och gör en liten avslutningsknut. Klipper av tråden. Sen brukar jag gå in på undersidan av flugan och klippa av CDC-fibrer som sticker ut där. Det gör att flugan står stabilare på vattenytan. Perfekt, nu är det bara ut och ta dem.